to that. Zooma in 5.2. Eller typ gå nära. Fan vad ser man. Vad tänker jag för pröta? Fast det är inte skit då. Ja. Det är 1.2. 1.2 rate. Den här filmen kommer bli lång. Nej förresten, det är 3.5 rate. Den är fortfarande ganska lång. Det är osant. Skjuten då. Typ 2 miss eller något va? Ja. Solo till det där man måste ha jävligt mycket tur alltså. Ja, inte utkärna till att fälla. Oj då. Ja, fan. Ingen miss i alla fall. Nej, inte det. Jag förstörde min combo. Ja då. Du får slå vår keskor. Va? Du får slå vår keskor. Ha. Vad har han på? 288 på typ, va? 1.2. Ja. Jag har målt. Ja, vad fan. Jävligt. Ja, men låt. Fucking AC! Fan, nu kommer det här sättet, jag hatar det. Thank you.
resten då. Ah, stor risk. Nej, precis med refrängen. Det är så inte dubbla. Tror inte det. Nej. Ah. Nice. Checka score. Så suddigt som fan. Jag ska ta fokus.